Lektion 1. Sommarfrihet. Vi är lediga till sommaren. Det känns så befriande. Jag vet. Sista dagen i skolan sprang jag och mina vänner ut i den strålande sommarsolen. Det låter spännande. Vad gjorde ni alla först? Vi gick direkt till parken för en picknick. Det var det perfekta sättet att fira. En picknick låter härligt. Har du tagit med några speciella godsaker? Ja, vi packade smörgåsar, frukt och några hembakade kakor. Utsökt. Det låter som en bra start på sommarlovet. Absolut. Vi fick så många fina minnen den dagen. Jag kan inte vänta med att få höra allt om dina äventyr i sommar. Lektion 2. Datapresentation. Ja, allt är klart. Jag har förberett några grafer för att stödja data också. Det är jättebra. Visuals kan verkligen förbättra presentationen. Exakt. De gör det lättare att förstå trenderna. Vilken typ av grafer skapade du? Jag gjorde ett linjediagram för att visa förändringar över tid och ett stapeldiagram för jämförelser. De låter effektiva. Har du tränat på din presentation? Lite, men jag skulle kunna använda lite feedback. Jag hjälper gärna till. Att träna tillsammans kan öka ditt självförtroende. Det skulle vara häftigt. Låt oss gå igenom det senare. Lektion 3. Flygsäkerhet. Jag fick precis reda på att vår flygtid är ungefär 8 timmar. Det låter som en lång tid. Tror du att vi måste gå igenom säkerheten igen? Det är en bra fråga. Jag undrar om vi måste rensa säkerheten när vi slutar. Jag hoppas inte. Det skulle vara så tröttsamt att fortsätta ta upp allt ur min väska. Exakt. Det är ett krångel, särskilt med all väntan inblandad. Dessutom kan vi missa vårt anslutningsflyg om vi måste gå igenom det igen. Rätt. Jag ska kontrollera flygbolagets policy för att vara säker. Bra idé. Det är bättre att vara förberedd än förvånad. Jag håller med. Låt oss fråga någon på flygplatsen också, bara för säkerhets skull. Lektion 4. Förnya vår nation. Vi lovade att sätta en tydlig kurs för att förnya vår nation, eller hur? Ja, det är avgörande för framtiden. Vad tycker du att vårt första steg bör vara? Jag tror att vi måste samla in synpunkter från samhället för att förstå deras behov. Det är en gedigen plan. Att engagera sig med människor kan leda till bättre lösningar. Absolut. Det handlar om att skapa ett partnerskap med samhället. Och vi bör också fokusera på utbildning för att stärka den yngre generationen. Definitivt. Utbildning är nyckeln till en hållbar framtid. Jag tycker att vi också bör överväga miljöinitiativ. Bra poäng. Att skydda vår planet är avgörande för alla förnyelseplaner. Lektion 5. Farm Life. I ladugården finns hästar och kor. Har du någonsin sett dem i aktion?
Ja, det är fascinerande hur korna sveper bort flugorna från sig själva. De verkar så avslappnade när de gör det. Det är ganska roligt. Det är det verkligen. Och hästar har så unika personligheter. Jag älskar hur de interagerar med varandra. Det är som att de har sitt eget språk. Exakt. Att titta på dem i fält är så lugnande och roligt. Jag undrar hur det skulle vara att ta hand om dem dagligen. Det måste vara mycket jobb, men också väldigt givande. Helt klart. Att vara runt ger en känsla av frid. Lektion 6. Hotellrekommendationer. Låter bra. Har du några rekommendationer för hotellbokningswebbplatser? Ja, det finns en hel del pålitliga. Har du använt någon tidigare? Jag har provat ett par, men jag letar alltid efter de bästa erbjudandena. Jag förstår. Det är viktigt att hitta en balans mellan pris och kvalitet. Exakt. Vilken är din webbplats när du bokar hotell? Jag använder ofta en som jämför priser på olika plattformar. Det är smart. Det sparar tid och säkerställer att du får det bästa priset. Dessutom hjälper användarrecensioner att fatta välgrundade beslut. Absolut. Jag uppskattar ärlig feedback från andra. Lektion 7. Boendekostnader. Absolut. För det första bör vi prioritera boendekostnader. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Har du funderat på vandrarhem? Ja, vandrarhem kan vara ett utmärkt budgetvänligt alternativ. De ger också möjligheter att träffa andra resenärer. Exakt. Det kan vara roligt att dela erfarenheter med nya människor. Men hur känner du om att dela rum med främlingar? Jag tror att det kan vara intressant, även om det kanske känns lite jobbigt i början. Sann. Allt handlar om att vara öppen för nya upplevelser, eller hur? Definitivt. Dessutom hjälper det till att göra resor mer överkomliga. Lektion 8. Affärskommunikation. Tidlig kommunikation är avgörande för en smidig affärsverksamhet. Absolut. Det säkerställer att alla är på samma sida när det gäller mål och förväntningar. Felkommunikation kan leda till kostsamma misstag och missförstånd. Ja, regelbundna uppdateringar och öppna kanaler för feedback hjälper till att minimera dessa problem. Dessutom är det viktigt att använda ett tydligt och kortfattat språk i affärsmiljöer. Det är sant. Att undvika jargong gör information tillgänglig för alla. Uppmuntrande frågor och diskussioner främjar också en samarbetsmiljö. Precis. När anställda känner sig bekväma med att kommunicera, ökar det moralen. I slutändan kan effektiv kommunikation förbättra produktiviteten och teamsammanhållningen. Lektion 9. Platsreservationer. Det rekommenderas att reservera en plats för att garantera tillgänglighet. Det låter klokt. Jag skulle inte vilja vara utan en bra plats. Exakt.
Det kan vara ganska påfrestande om du måste klättra i sista minuten. Dessutom ger det sinnesfrid att boka en plats i förväg. Absolut. Jag föredrar att veta att jag har en säker plats. Har du någonsin haft dåliga erfarenheter av platstillgänglighet? Ja, det var ganska frustrerande. Jag lärde mig min läxa den hårda vägen. Jag kan tänka mig. Det vill jag undvika helt. Låt oss se till att vi bokar våra platser så snart som möjligt. Lektion 10. Vandrarhemsupplevelser. Resenärer på vandrarhem kan vara roliga. Men vad händer om jag känner mig ensam? Det är en giltig oro. Det är vanligt att känna så på nya platser. Jag håller med. Ibland kan stämningen också vara överväldigande. Har du funderat på att gå med i gruppaktiviteter för att träffa andra? Ja, det kan definitivt hjälpa till att bryta isen. Många vandrarhem erbjuder rundturer eller sociala evenemang för gäster. Det är ett bra sätt att få kontakt med andra resenärer. Exakt. Dessutom kommer du att dela erfarenheter som kan skapa varaktiga vänskaper. Jag är sugen på att prova det. Det låter som ett perfekt sätt att träffa nya människor. Lektion 11. Överlevnadsegenskaper. Vilka egenskaper kan hjälpa ett djur eller en växt att överleva och föröka sig? Det är ett intressant ämne. Anpassning är nyckeln till överlevnad, eller hur? Absolut. Olika miljöer kräver unika egenskaper. Som hur vissa växter har djupa rötter för att komma åt vatten. Exakt. Och djur kan ha kamouflage för att undvika rovdjur. Det är fascinerande hur naturen hittar sätt att säkerställa överlevnad. Ja. Varje art har sina egna överlevnadsstrategier. Jag tror att studier av dessa egenskaper kan lära oss mycket om motståndskraft. Definitivt. Det är fantastiskt hur livet utvecklas för att frodas under olika förhållanden. Lektion 12. Frukostalternativ. Det finns olika alternativ för frukost. Finns det någon extra kostnad för rumsservice? Det är en bra fråga. Vissa hotell tar extra betalt för rumsservice. Jag vill helst veta det i förväg. Det är bra att planera. Ja, det hjälper till att budgetera för resan. Har du någon favoritfrukost? Jag älskar en rejäl frukost med ägg och rostat bröd. Hur är det med dig? Jag tycker om något lättare, som yoghurt och frukt. Det låter uppfriskande. Vi borde se vad hotellet erbjuder. Bra idé. Låt oss kolla deras meny för att se vad vi kan beställa. Perfekt. Jag ser fram emot att börja våra dagar med en god frukost. Lektion 13. Färgglada val. Har du någonsin tänkt på hur mångsidig flottan kan vara? Absolut. Den passar bra med så många färger, speciellt ljusa. Det är sant. Jag tror att färgglada klänningar verkligen kan pigga upp en garderob. Jag håller med.
speciellt på sommaren när allt känns levande och levande. Föredrar du djärva mönster eller solida färger från klänningarna? Jag älskar djärva mönster. De gör verkligen ett uttalande. Intressant. Jag tycker att enfärgade färger kan vara lättare att blanda och matcha. Sant. Men det är något spännande med en klänning som fångar blickarna. Låt oss tänka på de specifika färgerna för ditt nästa köp. Lektion 14. Wildlife Wonders. Har du tänkt på den bästa tiden för att titta på vilda djur? Ja, tidig morgon eller sen eftermiddag är vanligtvis perfekt för det. Rätt. Det är då djuren är som mest aktiva och synliga. Exakt. Ljuset är också vackert under dessa tider för fotografering. Har du en favoritplats för att titta på vilda djur? Jag älskar att besöka nationalparker. Det finns så mycket att se och höra. Jag har hört att vissa parker har guidade turer vid dessa tider. Ja, det är ett bra sätt att lära sig om djuren och deras vanor. Skulle du vara intresserad av att följa med på en turné någon gång? Lektion 15. Rättvisa och konsekvenser. Har du hört talas om den nya kategorin straff som diskuteras? Ja, exil eller transport verkar vara i fokus just nu. Det är fascinerande hur historien påverkar moderna rättssystem. Exakt. Det väcker frågor om rättvisa och rehabilitering. Tycker du att exil är ett för hårt straff i dagens sammanhang? Det kan vara. Det beror på brottet och individen. Vissa hävdar att det tar bort chansen till reformer. Det är sant, men andra anser att det också kan skydda samhället från farliga individer. Det är en komplex fråga, eller hur? Lektion 16. Att anamma utmaningar. Hur känner du inför dina nuvarande utmaningar? Ärligt talat, jag tycker att de är ganska spännande. De pressar mig att växa. Det är fantastiskt att höra. Hur tacklar du dem? Jag försöker bryta ner dem i mindre, hanterbara steg. Smart upplägg. Det gör att allt känns mindre överväldigande. Exakt. Dessutom håller jag motiverad av att fira små segrar. Det är ett bra tänk. Har du en specifik utmaning just nu? Jag jobbar på att förbättra min förmåga att tala inför publik. Det är en värdefull färdighet. Hur övar du? Lektion 17. Anmärkningsvärt vilda djur. Har du någonsin märkt hur unika vissa fåglar är? Ja. Många är kända för sin storlek, färg och intressanta vanor. Exakt. Det är fascinerande hur varje art har sina egna egenskaper. En fågel som sticker ut för mig är påfågeln med sina livfulla fjädrar. Påfågelfjädrar är fantastiska. De vet verkligen hur de ska visa upp sig. Och sättet de fläktar ut är bara fascinerande. Hur är det med kända djur?
Jag har hört att nyckelhjorten är ganska unik. Ja, de är små och bedårande. De har en så charmig närvaro. Jag skulle älska att se en i dess naturliga miljö någon dag. Lektion 18. Hitta lugnet. Har du någonsin försökt fokusera på din andning för att slappna av? Ja, att börja med ditt andetag kan verkligen hjälpa dig att rensa ditt sinne. Det är otroligt hur något så enkelt kan ha en så stor inverkan. Exakt. Att släppa bekymmer är avgörande för fred. Har du en rutin för den här typen av träning? Jag brukar avsätta tid varje morgon för att centrera mig. Det låter uppfriskande. Jag borde infoga det i min rutin. Det hjälper mig verkligen att börja dagen med klarhet och fokus. Vilka tekniker använder du när du andas? Lektion 19. Fitness och nöje. Jag har funderat på min träningsrutin på sistone. Åh, verkligen. Vilken typ av övningar gillar du? Jag tycker om yoga och lite lätt konditionsträning för att hålla mig aktiv. Det låter balanserat. Yoga är bra för flexibilitet och avslappning. Exakt. Känner du till några bra tränare på gymmet? Ja, det finns en som är specialiserad på yoga och erbjuder fantastiska klasser. Jag skulle gärna kolla upp det. Det skulle hjälpa mig att förbättra min praktik. Du borde. Det är alltid trevligt att lära av någon erfaren. Dessutom kan grupplektioner vara motiverande och roliga. Lektion 20. Garderobsorganisation. Jag har tänkt organisera min garderob på sistone. Jag också. Det är alltid en skrämmande uppgift, eller hur? Det är det verkligen. Var brukar du börja? Jag gillar att sortera allt efter kategori först. Det är vettigt. Det hjälper att se allt tydligt. Exakt. Och sedan kan jag bestämma vad jag ska behålla eller donera. Har du några tips för att upprätthålla organisationen när den är klar? Jag försöker sätta tillbaka sakerna på de avsedda ställena efter varje användning. Det är en smart strategi. Konsekvens är nyckeln, antar jag. Lektion 21. Övningsbeslut. Hej, hur går din träningsrutin nu för tiden? Det har gått bra faktiskt. Jag har försökt hålla mig konsekvent. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av övningar fokuserar du på? Jag blandar konditionsträning med styrketräning för att hålla saker intressanta. Smart val. Den balansen kan verkligen förbättra den övergripande konditionen. Exakt. Jag känner mig starkare och mer energisk på sistone. Har du satt upp några specifika mål för dig själv? Ja, jag siktar på att köra en 5K om några månader. Det är ett utmärkt mål. Hur förbereder du dig för det? Lektion 22. Shopping för framgång. Jag har specifikt letat efter några nya kläder. Åh, verkligen.
Vilken typ av kläder behöver du? Jag behöver några formella skjortor och byxor till jobbet. Det är viktigt. Har du ett färgschema i åtanke? Jag tänker på klassiska färger som vitt och marinblått för mångsidighet. Det är bra val. De kan lätt blandas och matchas. Exakt. Allt handlar om att ha en solid grund i garderoben. Har du hittat någon butik som har det du behöver? Det finns en stor butik i centrum som specialiserar sig på högtidskläder. Lektion 23. Att packa smart. Ja, jag såg till att följa vikt- och storleksbegränsningarna för mitt bagage. Det är jättebra. Det är alltid en utmaning, eller hur? Hur klarade du det? Jag använde ett packningskubbsystem för att organisera allt snyggt. Det hjälper verkligen att spara utrymme. Det är en smart idé. Jag brukar bara slänga in allt, vilket blir en enda röra. Jag förstår, det kan vara frestande att bara packa snabbt. Men när jag väl började organisera så förändrade det allt. Jag kanske måste prova det. Har du utelämnat något väsentligt? Inte riktigt. Jag kollade min lista 2 gånger för att säkerställa att jag hade allt jag behövde. Det är imponerande. Jag glömmer alltid minst en viktig sak. Vad brukar du ta med? Jag packar alltid med extra laddare och en bra bok. Lektion 24. Vårda ögonblick. Jag också. Det är alltid trevligt att komma ikapp och njuta av livets små saker. Definitivt. Vilka små saker har gett dig glädje på sistone? Jag hittade ett nytt café som serverar de bästa bakverken. Det är en härlig plats att koppla av. Det låter härligt. Jag älskar att upptäcka sådana mysiga platser. Det är den perfekta platsen att varva ner och se världen gå förbi. Hur är det med dig? Jag har njutit av kvällspromenader i parken. Solnedgångarna är fantastiska den här tiden på året. Jag kan tänka mig. Naturen har ett sätt att lugna sinnet. Går du ofta ensam? Ibland, men jag föredrar att gå med en vän. Det gör upplevelsen roligare. Jag håller med. Att dela dessa ögonblick förstärker skönheten i dem. Några minnesvärda promenader nyligen. Lektion 25. Blomfascination. De är små och blå, de där liljorna i dalen. De ser ut som vita blommor på avstånd. Ja. Det är fascinerande hur färger kan förändra vår uppfattning. Har du någon favoritblomma? Jag älskar verkligen solrosor. Deras ljusstyrka lyfter alltid mitt humör. Solrosor är fina. Deras glada uppträdande är svårt att motstå. Vad gillar du mest med dem? Jag njuter av hur de följer solen hela dagen. Det är som att de alltid sträcker sig efter ljus. Det är en vacker metafor för livet. Vi bör alla sträva efter att söka positivitet. Exakt. På tal om blommor, har du någonsin provat att odla dina egna? Jag försökte odla örter en gång, men de överlevde inte länge. Trädgårdsarbete kan vara knepigt. Det kan det verkligen vara.
Men även en liten framgång är tillfredsställande, tycker du inte? Lektion 26. Utforska Brighton. Tja, där finns Brighton, känt för sitt pulserande nattliv och klapperstensstränder. Jag har hört så mycket om Brighton. Vad gillar du mest med den? Energin smittar av sig, speciellt under sommaren när alla är ute och går. Det låter fantastiskt. Jag älskar strandatmosfären. Besöker du ofta? När jag kan. Det är en perfekt flykt från staden. Hur är det med dig? Jag har bara varit en gång, men jag skulle älska att gå tillbaka och utforska mer. Du borde definitivt kolla in piren. Det är en ikonisk plats med mycket att göra. Jag skulle gärna prova några av nöjen. De ser spännande ut. Det är de verkligen. Dessutom är utsikten från toppen hisnande. Lektion 27. Glädjen att måla. Hur ofta målar du? Jag försöker måla minst en timme varje dag. Det hjälper mig verkligen att fokusera. Det är imponerande. Att måla kan vara en sådan underbar uttrycksform. Det är det verkligen. Det låter mig förmedla känslor som ord ibland inte kan uttrycka. Jag förstår helt. Har du en favoritstil eller medium? Jag älskar akvarell. Flytandet i det känns så befriande för mig. Akvareller är vackra, men de kan vara knepiga att arbeta med. Hur klarar du dig? Övning ger verkligen färdighet. Jag har lärt mig att omfamna oförutsägbarheten. Det är ett bra tänk. Jobbar du med något speciellt just nu? Lektion 28. Välkommen sommar. Vi ser fram emot sommaren, men vi är glada att komma ut efter den långa vintern. Absolut. Den friska luften och solskenet kan göra underverk för vår själ. Jag kunde inte hålla med mer. Vilken är din favorit sommaraktivitet? Jag älskar att åka på picknick i parken. Det är ett så enkelt men trevligt sätt att koppla av. Picknick är fantastiskt. Jag tycker om att laga lite snacks att dela med mig av. Vad brukar du ta med? Jag gillar att packa smörgåsar, färsk frukt och några uppfriskande drinkar. Låter läckert. Jag brukar slänga in några spel för extra nöje. Det är en bra idé. Spel lockar alltid fram skratt och glädje. Exakt. Sommar handlar väl om att skapa minnen, eller hur? Lektion 29. Solskydd. Att sitta på filten såklart. Vi skulle inte vilja bli solbrända eller ha en fuktig botten. Det är så sant. En bra filt gör stor skillnad under utomhusaktiviteter. Exakt. Jag tar alltid med en extra för säkerhets skull. Hur är det med dig? Jag gör detsamma. Det är skönt att ha en backup för komfort. Och det är viktigt att ha solskyddsmedel till hands. Vi måste skydda vår hud. Definitivt. Jag har lärt mig den hårda vägen om hur viktigt det är. Samma här.
Nu är jag mycket mer försiktig när jag är ute. Allt handlar om balans. Att njuta av solen samtidigt som du är säker. Ja. Och efter en härlig dag ute kan vi dela historier och skratt. Lektion 30. Familjens godnatt. Vi säger godnatt till mamma och ger henne en kram och en puss. Det är så sött. Sådana familjeritualer är så viktiga. Sedan gör vi samma sak för pappa. Det känns bra att visa tillgivenhet innan du lägger dig. Absolut. Det är ett bra sätt att avsluta dagen. Hur är det med dina syskon? Vi ser alltid till att krama vår lilla syster också. Det är som en familjetradition. Familjetraditioner skapar band som varar livet ut. Har du något favoritminne från dessa ögonblick? Jag minns en tid då vi alla stannade uppe sent och berättade historier. Det var roligt. Det låter underbart. Jag älskar hur dessa ögonblick skapar bestående minnen. Ja. Varje godnatt känns som en liten påminnelse om vår kärlek till varandra. Lektion 31. Packningstips. Det är en bra poäng. Vad mer bör jag tänka på? Packa lätt, men se till att ta med det nödvändigaste. Allt handlar om balans. Jag håller med. Det är lätt att överpacka när du är sugen på en resa. Exakt. Jag lägger alltid ut mina kläder i förväg för att undvika det. Det är en smart strategi. Jag brukar bara slänga in allt i sista minuten. Det kan vara frestande, men att planera framåt sparar så mycket stress senare. Helt klart. Har du några favoritresesaker som du aldrig lämnar bakom dig? Jag tar alltid med mig en bärbar laddare och min resedagbok. Hur är det med dig? Jag kan inte resa utan mina brusreducerande hörlurar. De gör stor skillnad. Lektion 32. Påminnelse om ögonvård. Hon sa åt mig att komma tillbaka på fredag för att hämta mina glasögon. Det är viktigt. Att ha rätt recept gör stor skillnad. Absolut. Jag kan inte vänta med att se klart igen. Hur ofta besöker du optiken? Jag försöker gå en gång om året. Det är bra att ha koll på min synhälsa. Det är smart. Jag brukar glömma tills något känns fel. Det är lätt att förbise, men våra ögon är så viktiga. Ja. Jag ser fram emot att äntligen ha mina nya glasögon. Du kommer att känna dig som en ny person med tydlig vision. Vilken stil valde du? Jag gick för en klassisk look, något som passar min ansiktsform. Lektion 33. Bokaktiga samtal. Jag tog med mig några böcker hem för att läsa. Jag har läst mycket. Jag gillar mysterier och biografier. Det är intressant. Mysterier kan verkligen hålla dig på kanten av din stol. Absolut. Jag älskar att försöka lösa pusslet innan slutet. Hur är det med dig? Jag tycker också om biografier. Att lära sig om någons liv kan vara så inspirerande. Rätt.
Det ger dig en inblick i deras erfarenheter och utmaningar. Exakt. Har du någon favoritförfattare i någon av genren? Jag beundrar verkligen Agatha Christie för hennes smarta intriger. Hur är det med dig? Jag är ett fan av Michelle Obama. Hennes berättelse är både motiverande och relaterbar. Hennes bok var fantastisk läsning. Det kändes som att jag hade ett personligt samtal med henne. Lektion 34. Kunnig shopping. Finns det några löpande rabatter i bokhandeln? Bra poäng. Det är alltid bra att spara lite pengar när du handlar. Exakt. Jag älskar att hitta en bra affär på böcker. Det gör upplevelsen ännu bättre. Brukar du kolla på nätet innan du går till butiken? Det gör jag. Ibland hittar jag exklusiva online-rabatter som är svåra att slå. Det är smart. Jag brukar besöka butiken först, i hopp om att de har försäljning. Det är ett klassiskt tillvägagångssätt. Det är trevligt att själv bläddra igenom hyllorna. Jag håller med. Det är något speciellt med doften av böcker och känslan av sidor. Definitivt. Dessutom kan du upptäcka nya titlar som du kanske inte hade tänkt på. Lektion 35. Kräva förändring. Absolut. Det verkar som att människor kräver förändring mer än någonsin. Ja. Det finns en stark önskan om sociala och miljömässiga förbättringar. Jag tror att sociala medier spelar en stor roll för att öka medvetenheten. Det gör det verkligen. Människor kan dela sina berättelser och samla stöd snabbt. Exakt. Det är inspirerande att se samhällen gå samman för en sak. Definitivt. Har du varit involverad i några lokala initiativ? Jag deltog i en saneringsresa förra månaden. Det kändes givande. Det är underbart. Jag skulle gärna gå med i ett sådant samhällsprojekt. Du borde. Det är ett bra sätt att träffa nya människor och göra skillnad.